Ja, så du kör du ut och tränar idag, säger? Jajamän. Fy fan, nu kan det här, kan du? Alltid. Här kan du? Jajamän. Herregud, man. Här är det. Kan man göra så här då? Ja. Gången igen, ses nu. Oj, oj, så här nu. Oj. Ja, vad ska jag göra? Cykla över trottoaren. Över där. Så Tassovgatan. Ja. Tassov. Vi får se, jag kan komma över gatan. Ja, det är en fin uppvisning. Och så rakt över. Rakt över. Ja, då får vi se. Här går det. Ja, ja. Allt trafik stannar upp. Och så handlar den upp i horisonten. Här kommer han tillbaka sen, får vi se. Jag har namn på honom, jag vet inte vad han heter någonting. Fantastisk cyklist med ett hjul. Det är stopp, 2 sekunder, bara intervjua lite grann. Vad heter du, sa du? Johan. Vad jobbar du med? Jag jobbar med webbdesign. Med? Webbdesign. Ja, det är nog för mig det. Men vi kan lägga en uppvisning någon gång på torget någon gång med Fogelman någon dag, det passar dig. Nej, men vi är en jul igen. Va? Med en jul igen. Ja, säkert. Eller har jag är inte härifrån faktiskt. Var kommer du från? Jag kommer 4 mil utanför. Ja, det gör ingenting om vi kommer 5 mil. Hur kommer du hem, cyklar bara? Ja, jag cyklar. På den här cykeln? Ja, absolut. Nej. Jag åker bil. Okej, men tack ska du ha. Tack själv. Men det här kan du se på YouTube. Gott. Vad heter det? Samsung Music Show i ett ord. Samsung? Music Show. Jag ska skriva upp det. Ja, ja. I ett ord, i en mening. Samsung Music Show. Samsung Music Show. Ja, på ett år, ja. Det blir någonting där. Det är underbart. Har du någon hälsen till folket? Kan du säga något fint? Kan hälsa till min mamma och min pappa. Ja. Var bor du någonstans då? Nej, det bor hemma, 4 mil härifrån. Vad heter stället? Gillberga. Ja, men det är fint även, Gillberga. Okej, tack så mycket. Tack själv.